det är lätt att känna naturligtvis som muslimer i väst att det är jobb. Du vet, ibland får jag frågan av journalister, är det jobbigt att vara muslim i Sverige? Mm, det är jobbigt att vara muslim i Sverige. Mm. Och då brukar jag svara så här att ibland är det jobbigt, men det är jobbigare att inte vara muslim i Sverige. jag har testat att inte vara muslim, och det är jobbigare. Därför att du det vet man inte om, för om man visste om det när man inte är muslim så skulle alla bli muslim. Precis. Men du och jag förstår varför det är jobbigare. Det är värre att inte vara muslim. Och det är vi ibland, det är vi inte alltid bra på att kommunicera till till icke-muslimer att det är bättre, det är lättare för oss än det är för er egentligen. Och det handlar om det där känslospektrumet som jag pratade om också. Det är klart att när man bara går och liksom kämpar i snön och religionen är som ett ok som man bara släpar. Jag måste vakna och be fajr, jag måste göra detta, jag måste smyga in på toaletten och tvätta mig på jobbet. När det bara är det, och dessutom så finns islamofobin och allt detta liksom. Då är det ju jobbigt. Vad finns det då som väger upp det? Men när det andra finns, när det finns en riktig andlighet, när det finns, när du förstår, och framförallt om man som jag är konvertit och förstår, jag ska inte säga att jag förstår vilken gåva i islam är egentligen, det är ett stort anspråk, men när du har provat att inte vara det och vara ganska vilsen, så förstår du också att vi har också ett ansvar gentemot människor som lever här. Och det är egentligen den enda anledningen som vi har att, som jag har, att vara här och inte vara i Tarim. Jag sitter och pratar om Tarim, det är så fantastiskt, och man är säker, din själ är säker, och du är nära helgonen, och du liksom, varför är jag inte där? Varför är jag inte där, eller någon annanstans, eller i ett muslims land där de gör adhan vid varje bön? Varför är vi inte där? Och det rimliga svaret egentligen som muslimer är att vi är här för att vi har ett ansvar gentemot människor som inte är muslimer. Och det är ju kanske är tråkigt i samtiden att höra, och det är komplicerat och det är en politisk fråga, och man kan vara aktivist och man kan tycka så. Men egentligen som muslimer så är det kanske därför vi är här. Och då är svenska språket också väldigt, väldigt viktigt, tror jag. Därför att för hur ska vi annars förmedla det vi har?